där vi började måla ett gäng, det var något som heter Skaparladan på Rådmansö i Norrtälje. De har ett arbetssätt som är väldigt härligt och man blir liksom väldigt fri. De lär inte ut måleri, utan Nej. De lär egentligen bara ut liksom materialkunskap och hur blir det om man skrapar, hur blir det om man svampar, hur blir det om man jobbar med stora spacklar eller skvätter. Det är arbetssättet att först bara leka och sen titta på motivet, vad är det här ens? Mm. Liksom, och sen ser du någonting, ja men där ser jag någonting, och då kan man liksom börja ta fram det, eller så ser man inget, då kan man fortsätta det här lekstadiet längre. Verkligen börja i en helt annan ände. Ja. Mm. Och jag är ju liksom lite upplärd så som du, att jag har ju målat och tecknat väldigt mycket, teckna av och liksom att det ska vara exakt. Så att det här arbetssättet blev så otroligt befriande, att det var så lekfullt. Och det, jag tror det är bra just för dem som faktiskt har tecknat och målat länge och kan just rita av, om man säger. Mm. För det är det de flesta andra tycker är supersvårt. Mm. Men för att liksom komma loss i något helt annat, att våga vara lite mer crazy. Våga och jag märker att byta hjärnhalva blir det ju då. Exakt, ja verkligen. Att inte förrän liksom, jag är inte i den hjärnhalvan förrän jag håller på att färdigställa grejerna. När det liksom ska bli någonting, om man säger. Mm. Men innan är det bara liksom lek och kladd och så här, wow, oj, nu händer det här. Eller jättemånga gånger blir det ju, shit vad fult det är. Alltså det här är så fult, nu måste jag snabbt göra något. Liksom, så att det blir mindre. Ta mig ur det här. Ja, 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 exakt. Det är precis känslan. Ja, men tack för tipset. Det där kanske jag skulle ta undan mig framöver. Ja, det tycker jag. Det tycker jag. De är supermysiga, de som har det. John och Petra. Grejen är att jag har ju ateljé hemma och så. Men där har du... Dels man får alltid en egen ateljéplats. Och ingen får gå in. Ingen får kommentera. Du får inte säga om det är fint eller fult. Så du är helt egen och måste vara tyst i ateljén och sen har man samlingar när man pratar och sådär, men det där gör ju något fantastiskt med skapandet, att bara du själv avgör om det ser bra ut eller inte, om du är färdig, om du ska fortsätta. Det kommer aldrig komma in någon och säga att åh vad fint, och man blir liksom så här, aha, det kanske var klart nu. Om någon tycker att det här är fint, du kanske måste sluta nu, fast man bara gjort en bakgrund. Just det. Det påverkar. Det där är häftigt. Ja, det påverkar jättemycket. Så att, och det gjorde då att man liksom i nästa steg faktiskt tänker bara själv i sitt eget skapande. Så det är väldigt, väldigt kul. Och därför, när man väl är där får man ju skvätta och stänka. Och liksom det är stort och det är stora ytor. Så då kan man liksom komma loss på ett annat sätt. Hemma, även om man har ateljé, så blir det ändå lite mindre yvigt, om man säger. Ja, det blir lite mer kontrollerat. Ja, precis. Ja. Och sen så kanske man också ibland mår bra av att byta miljö. För att också släppa på sina vanor och mönster. Det var en grej som jag lärde mig bara för några år sedan. När jag målade liksom smått. Då höll jag penseln som en penna. Mm. Vilket då aktiverade fel i en halva. För att då tänker precis, jag på att den ordningsamma. Man ska hålla den liksom så här. Ja, just det. Precis. För att det ska aktivera rätt nervbanor. Eller byta hand. Det är också otroligt effektivt att göra liksom friare konst. Just det. Eller måla upp och ner. Det finns ju massa sätt. Eller titta på mellanrummen. Ja, precis. Det är en rolig övning. Det är jätteroligt. Jag helt snöade in ett tag på att jag inte skulle lyfta pennan. Att jag körde så här one line drawing. För det utmanade lite. Och då blev det väldigt mycket såna här gubbar och tanter. Och hur allt blir connectat. Det är väldigt tacksamt. Liksom. Det är grafiskt och det är lite kul. Sen är jag ändå mån om att de ska kännas snälla, de där gubbarna. De får inte vara för arga. Eller liksom, de måste kännas vänliga. Det här är också cool. Ja, just det. Han ser ju lite läskig ut, men han är jättegullig egentligen. Han försöker bara skärma någon. Men han är inte så snygg.
Tack så jättemycket för... Alltså, ja, tack själv. Ja, och så himla kul med tipset också. Vi hörs snart igen när vi vet lite mer. Ja, det gör vi. Ja, och jag vill ju jättegärna vara med om det blir något på våren. Så. Ja, du är så himla välkommen. Så vi hörs snart tack igen. Snälla. Ja, det gör vi. Trevlig helg. Tack detsamma.